Nej, men jag känner ju många lägen och märker nog mer och mer ju äldre jag blir att jag mår inte riktigt bra av att vara i den här branschen, för att det är så mycket som påpekas och jag känner att det kanske ger lika mycket som det faktiskt tar. Men jag vill inte gå till ett ställe där de säger åt mig att gå ner i vikt eller att de säger att min näsa är ful eller att det är inte det jag vill höra. Jag vill gå modell, jag vill vara glad när jag går till jobbet. Nej, men jag känner väl att man kan väl likna det som att man är alltså en hemsida där, ja, men en agenturs hemsida där alla modeller finns. Att det står liksom, ja, men Emma och sen så står alla ens mått där. Det är som en produktkatalog där du letar upp den möbeln som har de rätta måtten för din lägenhet eller ditt projekt. När jag var i Milano kände jag mig verkligen som en klädhängare. Jag jobbade i ett showroom, kände mig som en lyxstolpe. Stod rakt upp och ner, inte visade några känslor. Och så gick kunder och kollade på mig. Eller jag gick fram och tillbaka. Visade upp hela kollektioner. Kan du göra den minen? Verkligen visa inga känslor minen. Fan får jag inte säga. Jag vill känna att det är askul att gå till jobbet. Och det här ska bli liksom superkul. Jag vill inte känna en ångestkänsla när jag ska gå dit. För att vara rädd för att folk ska kommentera hur jag ser ut. Och sen att jag ska gå därifrån och gråta. Man är ju verkligen reducerad. Det känns som att man är en produkt eller en vara liksom. Man känner inte sig som en person.